begåvningshandikapp, utvecklingsstörning, mental retardation och intellektuell funktionsnedsättning. Det är några av de ord som används för att beskriva den här funktionsnedsättningen. Jag kommer att använda begreppet intellektuell funktionsnedsättning, framförallt ibland utvecklingsstörning. Funktionsnedsättningen har en biologisk bas med läsning eller en kulturell och socialt inlärd aktivitet. Förekomsten av utvecklingsstörning är cirka 1-2% i Sverige. Personer med intellektuell funktionsnedsättning är långt ifrån en homogen grupp. Mycket mindre homogen än bland oss normalstörda. IQ-begreppet stöter vi på i lässammanhang oftast, inte minst i dyslexisammanhang. Då brukar det vara någonting i stil med det här, va? Jag trodde jag var dum i huvudet innan jag fick min dyslexidiagnos. Också forskningen har varit mycket inriktad och nyfiken på detta. En känd dyslexiforskare som heter Chaiwitz har skrivit om frågeställningen: hur kommer det sig att smarta människor inte lär sig att läsa ordentligt? Det har liksom varit ett stort forskningsintresse. Men vad med de som inte är smart då? Vad vet vi om läsning och intellektuell funktionsnedsättning? Vi har genomfört en stor litteratursökning. Psykinfo, en sån här databas som forskare inom psykologi och pedagogisk psykologi använder för att hitta forskningsartiklar. Och 99 stycken artiklar tyckte jag var relevanta. Av de få studier som finns på detta område så tycks det som att läsförmåga, såsom mätt med lästest, och det adaptiva funktionella användandet av skriftspråk är inte nödvändigtvis samma sak. Den här studien av Borsner är en intressant studie med 30 vuxna med Downs syndrom från Australien, där de har kartlagt språk- och läsfärdigheter med olika material, men också intervjuat dem och tittat på mer ekologiskt valida uppgifter som skulle mäta och komma åt den här funktionella adaptiva användandet av skriftspråk i vardagen. Till exempel att känna igen ord som herrar och damer för att veta vilken toalett man ska gå in på. Test rörde: kan du hitta ditt favoritprogram i tv-bilagan i tidningen? Slutligen så är det sannolikt viktigt att skilja på läsförståelse och ordavkodning när man ska förstå de här saker. Bland annat finns det en studie av Groen och Dorothy Bishop och Kate Nation och deras kollegor från England som har studerat som har träffat en ung tjej med Downs syndrom som hade väldigt välutvecklad ordläsningsförmåga. Helt normal. Men däremot svårt med läsförståelse av text. Det här kan hända att det är vanligare för personer med Downs syndrom än personer med mer diffusa, icke-specifika funktionsnedsättningar. Annars är det ett mönster i läsförmåga som jag associerar med autism. Det finns en del stöd för det, att just den här skillnaden är särskilt stor eller är större i den gruppen. Autism kan ju vara förenad med utvecklingsstörning, men måste inte vara det. Vilka underliggande processer och prediktorer är viktiga? Då menar jag som sagt vår fonologisk medvetenhet. Exempel är Downs syndrom. Det finns en väldigt intressant studie av Kossu med flera av hans kollegor. Italiensk studie i Cognition, en tidskrift. Vad de här gjorde var att rekrytera en grupp barn med Downs syndrom och en yngre grupp barn utan Downs syndrom, helt normalstörda barn. De hade samma läsfärdighet, de här två grupperna. Så det var en äldre grupp med Downs syndrom och en yngre grupp utan, vanliga skolelever på samma läsnivå, att de var lika duktiga på att läsa av ord. Och så ville man ta reda på: finns det samma typ av underliggande, är liksom läsfärdigheten uppbackad av fonologisk medvetenhetskunskap även i Downs syndromgruppen? Och vad man fann var att nej, det var det inte. De klarade inte de här uppgifterna. Så då skrev de en väldigt tuff artikel som gick ut på att det behövs inte fonologisk medvetenhet för att lära sig att läsa om man har Downs syndrom, och inte heller överhuvudtaget mer eller mindre.
Det blev ett väldigt liv kring den där artikeln. Bland annat så är det väldigt intressanta kommentarer av Ota Fritt och andra. Och kritikerna till den här studien menade att de kan det här, men de kan inte. De kan inte det här, men de kan det här. De förstår inte instruktioner, men hade de gjort det så hade de kunnat det. Och den här diskussionen om någon slags implicit representation kontra förmågan att faktiskt manipulera det här aktivt i arbetsminnet, i verbalt, den diskussionen är i allra högsta grad levande för dyslexiforskningen även idag. Men den här idén om att fonologisk medvetenhet inte spelar någon roll, den har motbevisats om och om igen, till exempel i en studie av Gombert från 2002, men det finns många andra. Ska man sammanfatta den forskningen så är det att fonologisk medvetenhet är en viktig faktor för barn med Downs syndrom. Den kan mätas, den är i regel lågt utvecklad, men den är likväl associerad med läsning. En annan studie av Connors tittade på ordläsning hos en grupp med icke-specificerad, alltså inget specifikt syndrom. En grupp läsare med icke-specificerad IF. De jämförde relativt goda läsare med relativt svaga läsare på en del mått. Och det var också en intressant jämförelse, för då fann man att goda läsare var bättre än svaga läsare på språkmått. Fonologisk medvetenhet och fonologiska minnesmått, men däremot inte på icke-verbal IQ. Verhoeven och Vermeer, en holländska forskare, hade en annan ingång i den här. De tittade inte på ordavkodning, utan de tittade på den här andra aspekten av läsningen, nämligen förståelsen av text i en stor och blandad grupp av barn med IF. Ska man sammanfatta den här ganska stora artikeln snabbt, så ger den stöd för den här simple view of reading, den här formen, den här idén om att läsförståelse är en produkt av språkförmåga eller språkförståelse och ordavkodning. Att båda är lika viktiga, så att säga. Att fråga vilket som är viktigast är som att fråga vad som är viktigast för att skapa en kvadrat, en basen eller sida. De hittade stöd för idén att läsförståelse hos den här gruppen är en produkt eller en sammanslagning av språkförståelse, ordavkodning, men de hittade också IQ som en egen men svagare faktor till den här färdigheten. En annan sak som jag tycker är viktig att studera vidare, det är när jag har pratat idag, så har jag pratat om vilka neurokognitiva aspekter är det som påverkar läsfärdigheten i de här grupperna. En annan perspektiv vore ju att vända på den frågan och ställa sig frågan, vad utvecklar man om man lär sig att läsa och skriva som person med intellektuell funktionsnedsättning? Det är att vända på frågan. Att läsa mycket, att kunna läsa, är det en språngbräda för språkutveckling? Det är väl lite omöjligt att tänka sig. Och slutligen det som vi pratade om här med förväntningar av att kunna lära sig att läsa. Det tror jag är otroligt viktigt. Pat Miranda är en forskare inom detta område som har skrivit en text om barn med autism med intellektuell funktionsnedsättning. En mer essä kan man nästan säga. Som heter School is not really a place for reading. Det handlar om de här barnen med autism och deras lärare som har otroligt lågt ställda förväntningar på vad de kommer att kunna klara av under sin skolgång. Kanske är det där diskrimineringen är som störst idag, vad vet jag, att man stjäl chanser, utmaningar från personer med intellektuell funktionsnedsättning. Att man stjäl möjligheten att överträffa sig själv genom att istället vilja mysa till det, om man får säga så.